Tänk att ICA-kortet har funnits i 20 år. Det är ju ända sedan 1990. Ja, det var ju samma år som... Nelson Mandela blev frigiven. Nej! Som Gorbachev fick Nobels fredspris. Nej, det var samma år som Ace of Base bildades, 1990. Är det redan 20 år sedan vi lanserade ICA-kortet? Var 20 sekund trycker vi ett nytt ICA-kort. Bonus på allt! Det vet du. Var 20 sekund, varje timme, varje